Tjena, Kent Jonsson här med ett litet YouTube-klipp här som ett litet svar på en e-post jag fick från en kille som heter Thomas. Han undrar varför jag försvann med min green screen. Och då tänkte jag, tala om varför jag försvann med, jag packar ner den. That's it. Nej då, men så här var det, den stod här bakom för mig, green screen. Och ni ser ju här, jag håller ju faktiskt på städar här. De här lådorna ska ju få lappar och tillbaka mot väggen här och byta år. Möjligtvis har jag tur att få rent den här bänken. Den var ren för något halvår sedan, några minuter. Sen hände det någonting, jag vet inte. Men, ja. Hur som helst, greenscreenen stod bakom för mig här och störde skrotet. Så den fick flytta på sig. Det fick knappt plats här. Sen flyttade den ut i hallen och det gick inte alls. Då snubblade alla på den som kom. Det var ju helt kört. Det var ju livsfarligt. Och ställde jag den i vardagsrummet, då kunde vi inte se bio. Då täckte vi hela rummet med en greenscreen. Så det var ju kört också. Körde någon video och ställde den i sovrummet, då kan ni förstå vart jag i frågan var för en filmstudio i sovrummet. Nej, det var ju absolut ingen bra. Så att, nej, det gick inte, då fick jag packa ner den. Så var det. Men jag har inte försvunnit, jag återkommer. Så att jag säger väl, I'll be back.